Hejsan! Välkomna till ännu ett avsnitt av Marcus blogg. Denna manlighetsskola som vi har med MNC podcast. Som vanligt så är ju min kära vän och vapendragare Christian med. Säg hej. Bakom kameran. Bakom kameran. Hej hej. Ja, dig vill vi inte ha framför kameran. Nej. Fick inte jag något vin idag? Ska du ha vin? Ja, tack gärna. Det räckte inte, det är slut. På allvar? Ja. Jo, det finns. Vill du ha vin? Jag hämtar vin då. Vänta då. Vad hände? Här har du ditt... Här var det mörkt. Ja. Vi tänder det lite så. Här har du ditt glas där. Tack. Så, då är alla nöjda och glada och vi kan äntligen köra igång. Då har vi gjort lite grejer i hemmet. Sådär som man måste klara av som en hemmafixare. Alltså som en man, helt enkelt. Manliga grejer i hemmet. Manliga grejer, ja. Vi har diskat. Vi har gjort rent golfklubborna. Vi har lagat en radio. Och vi har lagat wokpannan. Och vi har mätt upp en gitarr. Och lite till. Och så lite till. Vi har ju även fixat duschen. Har vi gjort. Duschkabinen var lite trasig. Men vi kör väl bara bandet. Så får ni se hur det gick till. Varsågod, rulla bandet. Här står jag och diskar. Det är en manlig syssla. Att ta hand om sitt hem. Det här är ju egentligen min kvinnor göra. Det funkar bra till allt. Nej. Oj. Speciell maträtt du har gjort under kvällen. Lasagne. Svår grej. Den har stått i blöt i ett dygn nu. Du stod med svinto och greja. Svinto. Nyckeln i ett bra kök. Om man tar i lite med, alltså, då brukar jag alltid greppa ner på diskborsten. Så viktigt att det ser hyfsat för det. Här ute på sidan har det hänt att det är något med glaset tror jag, som har gjort att det... Jag tror fan med kranjäveln läcker. Liksom rinner ut här. A young cowpoke went riding out one dark and windy day. Upon a ridge he rested as he went along his way. When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw, plowing through the ragged sky and up a cloudy draw. The branch was still on fire, their hoofs were made of steel. Their horns were black and shiny and the hot breath he could feel. A bolt of fear went through him as they thundered through the sky. Saw the riders coming hard as he heard their mournful cry. Yippee-yi-hey, yippee-yi-oh, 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 ghost riders in the sky, ghost riders in the sky. Där såg ni hur... lite smakprov på vad jag klarar av i alla fall i hemmet. Det är inte så lite. Nej, som ni såg var ganska mycket. Så att ta hand om hemmet-punkten tar vi väl och bockar av våra lilla ruta. Och Ja, på ditt CV i alla fall. Jag känner mig ytterligare lite manligare faktiskt. Bra. Ja. Bra. Det går framåt med den här vloggen måste jag säga, med min manlighet och så. Ja, det går käpprätt uppåt. Exakt. Ja. Och det är kul. Nästa som vi har här nu så är det ju en liten trailer på en film som vi rekommenderar. Och den här gången så har vi ju även också gjort någonting lite eget ur denna filmen. Får man lov att säga.
Så varsågoda, rulla bandet. Are you ready to go back to Titanic? Pulled. Every string I could. The book is on the grandest ship in history. You act as if you're going to execution. Ja, där ser ni, man kanske ska ta och turas om på den där plankan. Så kanske Jack hade varit vid liv idag. Det hade inte blivit någon helt annan film och helt annan avslut, och vi hade kunnat slippa att gråta i slutet. Men jag gjorde det inte, såklart. Nu är det dags för match. Idag är det basket som gäller. Vad dricks det idag? Det är du som bestämt. Ja, idag dricks det en blandning av mjölk, jalapeno-spad och amerikansk dressing med pepparsmak. Det Får se hur det går. ja, ni ser en bild på hur det ser ut i glaset här nu. Och det är så äckligt som det ser ut. De här korvarna som ligger och flyter. Fy fan! Varsågoda, lycka till nu Christian. Ja, det är samma Marcus. Vilka? Jag är blå. Jaha. Out of bounds. Hur hoppar jag och skjuter? Ja, det gjorde jag mål. Nu leder jag. Men Du måste trycka åt något håll också. står han där och flaxar. Vad är det? 3 poäng. Nej. Skit. Fan vad de byter konstigt. Det är ju Hawaii i mitt försvar. Det var ju blandades... Straff! Va? Filmning? Hur var det? Vad är detta då? Ja, jag hoppas du inte missar. Nej. En boll till får jag va? Ja, hoppas du inte missar. Kolla där vad högt. Men tar jag den där? Nej! Såg du Tänkte du bakom Ja, korgen? ser du att han är långt där bakom? Ska du ha en godis? Får du inte. Stå inte! Vad gör du? Ja! 3! Du har inte missat ett skott ju. Nej. Det var ingen trea. Nej. Jag är 100%. Lika roligt varje gång. Vilket fel! Kom inte här. Nej! Andra sidan. Nej, nu har han lärt sig passa. Nej! Jag har fortfarande lämnat några linjer där. Det måste för fan vara något... Jag har inte släppt bort. Jo, det gjorde han. Där måste det vara avgjort. Game set match. Jag såg att jag förlorade den kampen. Som vanligt. Det har blivit mer regel än undantag att jag förlorar de här. Det här är det äckligaste hittills. Ja, det är det faktiskt. Men jag har min halsduk, eller vad säga, min haklapp. Jag har min hink. Jag ska vara kompis mot dig nu. Drick det fort. Och sen spy då. Det är den första jag inte vill smaka på. Ja. Den här intresserar mig inte alls. Den här får du smaka på alltså. Nej. Kör! Alltså det är så skarpt, alltså det är så starkt. Den var inte så dum. Nej. Fel strupe eller? Nej. Fortsätter vara en resa. Det är så arg, det är så ont i halsen. Jag gör gärna detta hemma. Det är jättetrevligt att utmana sina kompisar på det här. Alltså, jag borde kunna bara få bort kurvarna. Det är slut. Vad äckligt. Det här var den vidrigaste hittills. Nästa vecka
eller någon annan gång menar jag, så är vi tillbaka och fortsätter med vår manlighet och tv-spelande och utmanande av äckliga drinkar. Den här gången som Christian får blanda ihop en drink och förhoppningsvis får han dricka den själv. Knappast, men vi hoppas det. Lycka till och så ses vi någon annan gång. Hej med.